Det är så mycket bussar, va? Bussar. Alla barn som åker med nu tänker i alla fall på nyan istället för att åka med sina föräldrar. De tycker att det är mycket roligare. Åker skolbussen, åker skolbussen ner på en racebana. Försök inte putta mig i grotten. Vad fan ska alla... Nej, men Basse! Det där är väl jävligt onödigt, eller? Ja, lite grann. Okej. Okay. Men då vet ju du att du har en jävla target på det nu, alltså. Oj, här står den buss.